På vissa lite finare restauranger, då måste man betala väldigt stora summor pengar för väldigt små rätter. En kopp kaffe här då. Tack så mycket. Tackar. Var inte en jättestor kaffe. Får man hoppas att det inte är så dyrt. Jag har alltid undrat liksom, om man ändå har så här mycket, varför fyller man inte hela vägen? Det är väl lika bra. Man ser ju vad man kunde fått. Tullskak. Oh. Lite liten kan jag tycka. Det är hela rätten. Jag tror att på finare restauranger, ju mindre maten är, desto ryktbarare blir restaurangen. Det är nästan provocerande att de har då så stor tallrik. Då tycker jag att de kan ha en mindre assiett. Ja, det är 179 kronor. Det är ju dyrt för en liten rätt. Det kan ju smaka gudomligt. Det har man faktiskt ingen aning om i detta läget. Saker som är små blir väldigt exklusiva. En chihuahua till exempel är en väldigt dyr hund. Paris Hilton har ju till exempel en sån hund och hon är väldigt rik. Och till exempel Chorven har ju då Båtsman. Och då kan man ju tänka sig att de har ju knappt råd att bo kvar i huset. Det är en väldigt, väldigt stor hund. Så det är olika. När Michael Jackson var fattig hade han en stor näsa. Sen köpte han en liten näsa när han blev rik. Han hade en stor flickvän först. Sen blev han liten. Vi kan få notan, tack. Tack så mycket. Då ser vi. Det är jättedryga. 179 kronor för en toast Skagen. Och kaffet kostar 28 kronor för den här. För den lille! 661 sammanlagt. Eftersom vi fick små rätter för det här priset, då ska vi också betala med små pengar. Det känns som att det kommer ibland som en chock när man får in den lilla rätten. Då vill man ju också chocka när man betalar. Små rätter, små pengar. 500, 600, 700 så får vi vänta på växeln då. Ja. Det är små pengar, för vi fick väldigt små maträtter. De kostade 179 kronor. Ja, de var lite små. Men då betalade vi med små pengar också. Med riktiga pengar. Där vi kom ifrån, där får man skitmycket mat. Så är det tyvärr inte här. Men vi är inte nöjda med små rätter. Då måste ni säga att ni vill ha en stor portion. Då måste ni säga att ni vill ha stora pengar. Ja, jag vill ha stora pengar. För vi vill ha stora rätter. Ja, då säger ni det innan. Okej. Små rätter, små pengar. Men vad är problemet? Men vi kan säga att där är 700, då får du lite dricks också. Vi betalar 661 riktiga svenska riksdaler, så vi blir alla glada med dem. Det är inte okej med små pengar. Nej. Då får vi se hur vi ska lösa det. Vi får diskutera igen om det. Okej, vi går. Okej, vi går. Då är vi nöjda. Ja, då är vi nöjda. Små pengar, liten mat. Det är så det är. Förr i tiden, då var de fattiga smala. Och då fick man lite mat när man var fattig. Nu är det tvärtom. Nu är det rika som är smala och fattiga som är tjocka. Och de rika betalar stora summor för små rätter. Och de fattiga betalar små summor för stora rätter. Har de fattiga blivit hungrigare nu än vad de var innan? Jag vet inte. Shit, vad nice! Pizza slice!